54. 54. 54. Kupovina. Gå och handla. Gå och handla. Želim kupiti poklon. Jag skulle vilja köpa en present. Jag skulle vilja köpa en present. Ali ništa previše skupo. Men inget som är för dyrt. Men inget som är för dyrt. Možda ručnu torbicu. Kanske en handväska. Kanske en handväska. Koju boju želite? Vilken färg skulle ni vilja ha? Vilken färg skulle ni vilja ha? Crnu, smeđu ili bjelu? Svart, brun eller vit? Svart, brun eller vit? Veliku ili malu? En stor eller en liten? En stor eller en liten? Mogu li vidjeti ovu? Får jag se på den där? Får jag se på den där? Je li ona od kože? Är den av läder? Är den av läder? Ili je od umjetnog materijala? Eller är den av konstläder? Eller är den av konstläder? Naravno, od kože. Av läder naturligtvis. Av läder naturligtvis. To je posebno dobra kvaliteta. Det är en särskilt bra kvalitet. Det är en särskilt bra kvalitet. A cijena ručne torbice je stvarno povoljna. Och handväskan är verkligen mycket prisvärd. Och handväskan är verkligen mycket prisvärd. Sviđa mi se. Jag tycker om den. Jag tycker om den. Uzet ću je. Jag tar den. Jag tar den. Mogu li je eventualno zamijeniti? Kan jag eventuellt byta den? Kan jag eventuellt byta den? Podrazumijeva se. Självklart. Självklart. Zamotat ćemo je kao poklon. Vi slår in den som present. Vi slår in den som present. Tamo preko je blagajna. Där borta är kassan. Där borta är kassan.